Ja, oj då. Här har det hänt någonting där ben, ett räcke har lossnat. Oj. Ja, man har sett att de har stått och hängt där över. De har gett vika tydligen. Och vi ser där till höger en förlängning av det här gallerräcket där. Va? Så de har ramlat rakt ner. Det är väl is. Det är matte kanske, men aj, aj. Det här ser inte alls roligt ut. Där ett räcke alltså har lossnat, som ni ser. Mm. Och det är ju gallerräcken som går där längst ner på båda sidor. Och de stod ju och hängde där och satt på båda sidor tidigare. Så att förmodligen har gett vika. Och, Där ser du hur räcket ser ut då. Och en sån del som är lite lika man har hängt på det där. Och här är det ju... Ja, vi får hoppas att allting har gått bra. Efter det som hände där på supporterplats på borta stå. Och det har ju snackats väldigt mycket om... Det är fler personer där också. Det har ju snackats väldigt mycket om det som är i Edsbyn och så händer det här. Mm. Ja, det var inga roliga bilder. Jag hoppas att allt har gått bra under omständigheterna här. Ovanligt med supportrar som går här på bänkarna också. Ja. Ja, matchen är avbruten och det ser ut som att Kylt signalerar till spelarna att åka in i omklädningsrummet, va? Man får rätt ut det här som har varit precis. Spelarna åker ut. Omklädningsrummet. Det är så att de ska försöka åtgärda staketer, gallret här och stängsel som behöver lagas. Ja. Matchen alltså är tillfälligt avbruten här i SBB Arena i Bollnäs efter att räcket helt enkelt lossnade framför bortaklacken och flertalet personer föll till marken. Vi har inte så mycket mer att berätta om det, men det såg väl ut som att några fick sig några rejäla törnar, men det var... Inte så att det var någon som hade tuppat av eller så? Nej, men står man och lutar sig mot det och ju vika så är det ju rakt ner i isen. Jag tror det ligger någon matte där också lite så här, men det kan vara indirekt att du åker rakt ner i isen där och inte förberedd. Så att det är ändå någon meter man ramlar där. Om man ser räcker där, ser man höjden, fallhöjden. Mm.
I alla fall, matchen är avbruten här i SBB Arena. Ett räcke framför ståplats hos sportarsupportrarna har gett vika. Flertalet människor som fallit i marken här och fått sig en smäll. Otäckt såklart. Vi hoppas att allting har gått bra. Och det är väl så att Kristoffer Miljon får ta oss vidare härifrån arenan, nerifrån sin studio. Ja, då har det hänt grejer på SBB Arena. Det var alldeles nyss så. Nu får man vara varsam med exakt vad som har hänt. Men enligt vittnesmål som vi har hört i alla fall, så ser ni här borta i bild att ett räcke på läktaren har gett vika på grund av ett tryck som kom uppifrån. Det är fullsatt här i SBB Arena ikväll, och av vittnen som vi har pratat om eller pratat med här, som såg hur det uppkom, så såg man ganska tidigt att det blev ett tryck uppifrån läktaren ner mot räcket som till slut gav vika. Så folk som stod framme vid räcket var helt chanslösa för det tryck som uppstod och fallet på det också då. Så just nu är matchen avbruten. Det vi har fått från domarsidan är att matchen är avbruten tills vidare. Sen ska det fattas nya beslut nu vad som händer och ja, hur den här kvällen fortsätter. Det är ganska oklara besked. Jag har inga uppgifter om skador eller så. Men i alla fall, det ser med blotta ögat och med reservation för vad man ser, så ser det ut att vara någorlunda under kontroll i alla fall, situationen. Men det är väldigt, väldigt dramatiska scenen när räcket bara ger vika helt enkelt i SBB Arena, som precis stod inför slutminuterna i den här tajta, heta derbykvarten som ju är det helt fullsatt i arenan också. Så nu ser vi också en bår rullas fram i alla fall, ser jag här borta. Och ja, det är väldigt svårt med informationen att veta exakt hur läget är just nu, men det är i alla fall avbrutet tills vidare. Och vi ska naturligtvis följa upp det här med information. Jag ger mig ut och börjar försöka samla in, och så återkommer vi så snart vi vet mer.